Rexab Wikner, Alexander Ternström, Tumba Hockey, Gustav, Luftjägarna Ventilationsservice, Jankler, Tumba Hockey. Här är Jonathan Gustafsson, Player Kindor. Det är Hugo Nyt från Tumba Hockey. Niklas Svedberg, Tumba Hockey. Magnus Eriksson, Botkyrka Byggen. Jocke Lindholm, Luftjägarna. Tony Baptist, Botkyrka Byggen. Erik Winberg, Tumba Hockey. Jesper Karlsson, Tumba Hockey. Ja, Elias Jakobs spelar i Tumba Hockey här. Ja. Jonas Andersson representerar skrimbolaget Realtryck. Anton Nyt spelar i Tumba Hockey. Ville Bergström spelar i Tumba Hockey. Mikael Lundqvist, Haninge Byggshop. Sebastian Trygg, målvakt i Tumba Hockey. Alexander Forsberg, MFG Måleri. Dennis Finolsson, Tumba Hockey. Jag heter Anton Thomasborn, spelar i Tumba Hockey. Lotta Gylstorff, Gylstorffs ekonomi AB. Fredrik Eliasson, Grenstugans bygg och platt. Felix Eriksson, Tumba Hockey. Längsta drive. Ja, jag menar Lotta. Lotta. Överlägsen. Längsta drive. Ja. Grymt. Ja, grattis. Tack, tack. Antagligen en Thailandsresa. Ja, det är så. Fan vad nice. Killen, vad har han för handikapp då? Bra på tipset.
mycket krav spelarna tycker du? Ja, de ringer efter vätska hela tiden, ja. Så vi måste fylla på er. De behöver fylla på med vätska. Ja. De blir uttorkade där ute på bara. Ja, det där blir kanon alltså. Toppen, tack. Vid halva banan så hittar vi sportchefen Niklas här. Hur är känslan så här långt? Ja, men det är bra. Det känns riktigt roligt. Mm. Alla är nöjda och glada än så länge, tror jag. Nu kommer de ju här till 10, så de kanske inte är glada längre. De var glada i morse. Jo, jag tror det går bra för de flesta faktiskt. Men vi får se här hur många som hamnar i vattnet här. Ja, det är spännande. Det här med golf för partners, hur kom ni på det? Det var egentligen, jag tror det var Micke som kläckte idén och vi känner, vi vill inte vara en förening där man bara skickar ett inbetalningskort en gång om året och var tredje år frågar om sponsorerna eller partnerserna vill förlänga avtalen, utan vi vill försöka ge något tillbaks. Så vi har många bra idéer i år, bland annat det här med golfen och sen så presentera sponsorer på hemsidan och jobba tätare så att det blir ett partnerskap och inte bara ett sponsorskap. Så att det känns, ja, men det och känns lite som träffar bra. Kanske? Ja, absolut, det ska vi ha. Vi kommer ha minst 3 under säsongen och också ge våra partners möjlighet att nätverka med varandra, kanske hitta nya affärspartners. Ja, det vet vi, det funkar faktiskt. Ja, det känns spännande och kul. Tack så länge. Spelar ju safe, sänker de där puttarna man behöver, resten var skräp. Jätteokej då, fint väder, trevligt, så allt är okej, förutom det kunde ha gått lite bättre med igår. Ja, men vi kunde fått med oss lite mer birdieputtar här ute, men vi har kämpat på i alla fall, en jättetrevlig boll. Så. Ja, men det är bra sällskap, riktigt bra anordnat tycker jag också av Janklöv borta, så det är riktigt skönt. Ja, riktigt trevlig runda. Det gick att umgås med dem där. Ja, det gjorde de. Mycket trevliga killar. Jag säger så här, tur att man spelar hockey och inte golf. Så kan jag säga. Bra sällskap, men kunde ha gått mycket bättre. Bra väder. Kul gäng att spela med. Mindre bra i golfen. Puttningen på fram. Hur sammanfattar vi det här idag tycker du? Grymt kul. Ja, bra. Det var bara bra bärs. Jag har druckit några för många. Och du har bara skött det.
Ja, han är helt jävla värdelös. Bra positiv. Inte, bra, vänta, bra. Inte en bra drive. Hoppas de får det nu. Ja. Säg, var, var det så? Nej, men ett bra samarbete.